kommer inifrån. Att påstå något som korkat, ja det känns som ett hån. Varför är det då så få som faller för mig? Att du är så snygg, det äcklar mig. För din skull, för sanningen den kryper bara fram när jag är full. Och när jag vaknar nästa dag, förnekar jag allt. Och skäms som fasiken och säger nej, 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 nej. Jag minns inte alls det jag sagt. Ensam med min sagt, en modifikation. Jag vill ha, jag vill ha, jag vill också ha. För jag är avundsjuk, jag är så avundsjuk. Det finns så mycket jag behöver. We'll be right back.